need 36 of them. Gonna crush them into zip bag. Men sluta kasta så. Det kommer inte alls sluta. Hej allesammans! Men försöker du, sluta försöka skrämma mig hela tiden. Hej allesammans och välkomna tillbaka. Vi har insett en sak. Ja, baka. Ja, vi ska baka idag. Men vi har insett... Jag tyckte det var roligt. Skitsamma. Vi har insett en grej. Ja, vad har vi insett? Att våra tittare älskar allt som har med mat att göra. Det är det ni tycker är roligast att kolla på. Ja. Mat. Ja, men jag förstår. Mänskligheten är hungrig. Jajamän. Sugen. Jajamän. Någonting mer. Vi gjorde ju nyligen en video där vi åt det som personerna framför oss hade beställt. Och den videon gick så bra. Så vi tänker att vi fortsätter i matspåret. Och idag ska vi göra någonting som vi aldrig har gjort förut. Och det brukar alltid vara så. Det brukar alltid gå jättebra. Men idag kommer det gå skit. Nej, jag ska bara, det kommer gå jättebra. Har du aldrig bakat? Jo, men idag så ska vi följa recept från självaste TikTok. Alltså, tror du att det funkar faktiskt? Vadå? De recepten. Ja. Det ser alltid så jävla enkelt ut, sådär 3 sekunder. Ja, det ser ut som att, fyra, det, ser ut som att det kommer ta oss 10 minuter att göra det här, det kommer ta 45 minuter. Det är 2 stycken recept vi ska köra på idag. Vi ska göra oreobollar. Mm. Och vi ska göra den här dagona-kaffen som alla snackar om. Ja, det där har jag bara sett någonstans här snabbt. Är den god eller? Det är det sjukaste. Den här kaffen har blivit så poppis. Den här kaffen är helt magisk. Jävligt populär. Helt sjuk. Nu är det dags att göra det. Vi kommer börja med det Oreo-receptet. Och jag har videon på mobilen, så jag tänker att vi tittar på den tillsammans, så ni vet precis vad det är vi kommer göra. Och så att vi får lite koll på vad det är, vad fan vi ska göra. Jag tänker att vi börjar titta på det första receptet, och det är Oreo-bollarna. Grab some Oreos. You'll need about 36. Either put them in a Ziploc bag or a food processor and crush them. It should look something like this. Grab about a spoonful to save for later. Grab about 8 ounces of cream cheese and mix it in. After mixing, it'll look something like this. Now you'll need a baking sheet and line it with parchment paper. Roll the mixture into a ball and place it on the sheet. Make some space in your fridge and leave them in there for about 30 minutes. Meanwhile, grab another bowl and pour in some white chocolate chips. Put it in the microwave for about 30 seconds. Take them out and mix them around and repeat this until they're melted. After 30 minutes, take them out and put them on a stick. Now they're ready to be dipped in chocolate. Just like that. Put them back onto the parchment paper and pour your Oreo crumbs on them. They're gonna end up looking something like this. So yummy. Put them back into the fridge for 10 more minutes and they're done. Let's try them. Okay, here we go. Oh my god. Now you know how to make Oreo balls. Oh my god, vad gott. Alltså hon förstörde hela videon. Jag kunde inte koncentrera mig. Varför? Hon har samma tonläge genom allt. Sen slutar hon bara Nej, no, how to make Oreo balls. Han bara, okej, okay, nice. Jag vill aldrig mer göra dem. Aldrig någonsin. Sluta, jag kommer kissa på mig. Okej, okay, då kan du visa en bättre version. Okej, okay, så ni är 36 av dem. I'm gonna crush them into a zip bag and then go to the microwave. Vi har vit marabou. Vi behöver Philadelphia. Gå och hämta. Kasta så där. Nej, det där är fel. Philadelphia, det ska finnas en hel. Men sluta kasta så, ditt jävla as. Vi behöver baklåspapper. Baklåspapper. This is the Philadelphia. Det var inte alls roligt. Aj. Nu har vi tagit fram allting. Vi börjar med att titta på första steget som vi ska göra. Ja. Är du redo? Grab some Oreos. You'll need about 36. Either put them in a Ziploc bag or a food processor and crush them. It should look something like this. Så första steget vi ska ta fram 36 stycken och sen ska du crusha dem. Crush them! Påsen gick sönder, vi måste lägga i den en till. A few moments later. Nej, du gjorde hål i hela påsen! Alltså du vet att du måste inte fucka ur med allting du gör varenda gång. Du kan inte göra någonting liksom normalt, i vanlig takt. Vadå? Du förstörde hela påsen. Nej. Det där är alltså det som hon sa att vi skulle lägga på sidan. Ja, vi bara sliter till. Det är perfekt, påsen är helt trasig.
Oh my god, det är så en påse bajs. Nu kollar vi nästa steg. Se vad det är vi ska göra. You'll need about 36. Either put them in a Ziploc bag or a food processor and crush them. It should look something like this. Grab about a spoonful to save for later. Grab about 8 ounces of cream cheese and mix it in. Okej, så vi börjar med att lägga in Philadelphia där. Och sen ska vi rulla dem till bollar. Bollar gillar. Nej men gud. Nej. Antonija, lugna ner dig. Lugna ner dig. Ja men det är fel. Slickepott. Men ounces? Hur mycket ounces sa hon? Ta in hela bara. Vi kör hela. Alltså kolla Jack, du har kommit Oreo överallt. Det har inte jag gjort. Kolla här nu då, smeten, vad fin den är. Oj, oj, oj. Så. Lyssna här nu. Den är så fin. Så nästa trick som man gjorde, det var att vi skulle rulla dem till bollar, så det kan vi göra tillsammans, Eslin. Ja. Eller? Japp. Hur stora ska vi göra då? Typ så. Oj, det var ganska enkelt att rulla dem. Vi vill inte ha dem för stora, för då blir man för mätt. Man vill ju kunna äta fler sammanlagt. Fler? Fler? Vad säger du? Jag har en idé. Rulla inte en till. Rulla inte! Varför? Du kan ta upp deg. Men jag tänker så här. Vänta. Vänta, du har lite och jag. Sen rullar vi ihop dem tillsammans. Ej, det här blev jättebra. Yay! I love ball! Kolla vad fina de blev! Våra små bajskluttar. Alltså jag är så jävla omogen idag. Men ska vi kolla vidare och se vad nästa steg är? Jag antar att de ska in i kylen nu. Frysen skulle jag tro. Du vill lägga dem i frysen, det går snabbare. Det går fortare. Men vi kollar vad hon säger. Roll the mixture into a ball and place it on the sheet. Make some space in your fridge and leave them in there for about 30 minutes. Meanwhile, grab another bowl and pour in some white chocolate chips. Put it in the microwave for about 30 seconds. Take them out and mix them around and repeat this until they're melted. Lägg in dem i frysen. Ja. Och jag lägger den vita chokladen i mikron. High five, älskling. Jag måste bara städa lite. Alltså ni vet min städpsykos, det här går inte. Så vi tar den här skålen. Vi har köpt vit choklad, men Jack vart sugen och ätit. Vadå jag? Ja. Jag har inte rört vita choklad. Det var jag faktiskt. Jävlar vad arg du blir. Ja, jag bara skyller bort för mig. Jag skulle aldrig. In i mikron. Ta ut dem från frysen. Men tror du de är klara? Nej. Det är sista steget nu då. Nu kör vi. After 30 minutes, take them out and put them on a stick. Now they're ready to be dipped in chocolate. Just like that. Put them back onto the parchment paper and pour your Oreo crumbs on them. They're gonna end up looking something like this. So oh, yeah. Put them back into the fridge for 10 more minutes and they're done. Let's try them. Nu kör vi. Kolla nu. Elsa, du måste doppa hela. Inte fuska med chokladen här nu. Snyggt. Sätt ner den igen. Fail! Ja, lite tekniska problem här. Det är att chokladen, den är slut. Det är nummer ett är att den är slut. Antonija har ätit upp alldeles så mycket innan. Men den stelnar så fort så att liksom, alltså de ser bra ut i kameran, men det blir så mycket choklad på en boll. Det räcker liksom inte till till alla, så att Elsa, jag tror att vi kommer få köra så långt det räcker. Och resten får vi typ göra ikväll. Du är för fokuserad för att prata, Marka. Ja, nu blir jag irriterad. Nu går det inte här som nej, det ska. Nej, alltså de blir jättekonstiga, men älskling, det är fint att vara annorlunda. Det är skärmigt, det är skärmiga bollar. Jag tänker att vi stoppar in dem i frysen en liten stund nu. Innan vi får smaka dem. Åh oh, nej, jag förstör dem. Se snart. Har de fastnat i taket? Hörrni, här har vi dem. Jag är så taggad på att smaka. Ska vi? Vilken godast.
Alltså det här är rena drömmen alltså. För mig som älskar sånt här. Oh my god. Sandra, mamma, Armin, kom och prova här. Ni måste smaka. Jag har hela gänget här bakom. Sandra är så taggad. Kolla på henne. Hon har suttit så här i hela videon och bara. Men jag har suttit där och jag har sett allt. Vilken ska man ta? Vilken ska man ta? Vilken tog ni? Hallå, hallå. Plats. Hur var den? 10 av faktiskt 10. Du tog hela. Och jag gillar inte ens choklad. Jättegott. Oh my god, älskling. We did good. Duktigt. Det här var jättegott, synd att det inte blev så många. Hörni, jag tror inte ni förstår hur gott det här var. Det här måste ni prova hemma. Älskling, kom tillbaka nu. Vi ska börja på nästa recept. Kom nu, nu ska vi ha kaffe allihopa. Är ni med? 3, 2, 1, let's go. Det är dags för nummer 2. Let's do this. Jag var tvungen att byta om för att min tröja varit så smutsig och väldigt ofräsch. Jaha, schysst då. Jag tar på mig samma smutsiga här. Vi kör på det här. Nu ska vi göra dalgona-kaffe. Det är världskända kaffet på TikTok. Jag tror, alltså jag är ingen kaffedrickare, men jag tror verkligen att det här kommer bli jättegott. Och jag men vad är hette så... det här jävla kaffet? Dalgona-kaffe. Ja, vi kikar på receptet tillsammans allihopa i hela. Och sen gör vi precis som innan, steg för steg. Åh, vad gott det ser ut. Gud vad gott. En jävla grej alltså. Oh my god. Alltså tänk sig det här svingott. Då kommer vi göra det här hela sommaren. Det kommer vi. En liten kakos i den. Jävla kaka tycker jag. Åh, det ser så nice ut. Uff, man blandar liksom. Alltså man skulle nästan ha krossad is. De har ju så här stora isbitar. Ja, jag fattar. Grejen här är att de har ju isbitar av kaffe, tror jag, för de är ju bruna. Det har inte vi. Det har inte vi. Vi har inte varit så förberedda med det, för de har inte sagt till oss att vi ska göra det. Men resten har vi. Ja. Socker. Snabbkaffe. Mjölk. Och vi har is i frysen. Ja, och jag har tagit fram en mixer för att vi har ingen sån här. Det är jättekonstigt att vi inte har det, vi måste skaffa det. Ja. Vi kör första steget. Vad är TBS? Tablespoon. Är det liten eller stor? Tablespoon, det är stor. Så vi kommer köra 2 matskedar socker, 2 matskedar snabbkaffe. Och sen har jag förberett varmt vatten här. 1 och 2. 1 och 2. Det är nästan som skiden inte får plats. Nu ska vi mixa den. Och sen så ska vi whip it for 1 minute. Och då ska det se ut sådär. Okej, okay. Vänta lite Jack, kör utan lock. Kör utan lock. Nej, det går inte, det kommer. Jo, det kommer inte alls skrita. Men. Oh no. Kolla. Det kommer inte skvätta, sa du. Jag visste att det skulle skvätta, alltså. Jag fattar inte varför jag låter dig göra dina dumma idéer. Men de är alltid så här på Instagram. Nej, det gör de inte. Jo. Har du inte sett när de gör smoothies och filmar uppifrån? Men gud, linsen är helt, vi måste fixa den där. Det här var för mig. Fel håll. Men kan du torka linsen? Det får du göra. Du skvätter. Stackarna, nu ser de ingenting. Jag har skrapat upp den. Får se nu då. Är den klar? Det har inte hänt någonting. Det är bara vatten. Kolla. Nu måste vi köra för hand. Men jag... Nej. Kolla här. Den börjar funka. Is, mjölk och det vi har vispat på. Då kör vi. Så 2 glas. Är du med? Ja. Okej, 3 glas.
Kolla, mycket vacker, mycket fin. Så sexy. Oh yeah. Oh, we're going in the wisp. Du har inte tagit fram. Yeah! Du måste hämta isen. Var ska du? Jag måste gå ut när man gör något sådär snyggt. Aha. Så här ser de ut när de är färdiga. Alltså jag tycker faktiskt att de blir fina ändå. Kolla här. Oj, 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 oj. Ja, jag tänker väl att man sparar om den. Eller? Eller? Kanske inte. Alltså min ser riktigt äcklig ut. När det här blandas med blött så blev det liksom... Man måste ha kaffe längst ner. Kaffeisbitar. Man ska ha ett sugrör. Vi äger inga plastsugrör. Jag känner att kaffen är god. Men det måste bara vara sugrör så att man får den så här... Just nu är det lite klumpar här, de ser inte så jättetrevliga ut faktiskt. Så nu är det ingen sån här gegga längre, nu är det bara mjölken som är blandad. Nu ska vi se här. Det smakar som kall kaffe bara. Helt okej. Jag tycker vi gjorde jättebra ifrån oss idag. Det tycker jag också. Jag tycker att första försöket med oreobollarna var mycket bättre än det här. Kaffen var svår alltså. Jävlar, min mage satt igång nu. Va? Du behöver bajsa? Oj, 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 oj. Jävlar. Men det här tycker jag verkligen ni ska prova. Jag kommer skita på mig. Tack för det. Alltså jag kommer prutta dig i ryggen, jag driver inte. Va? Säg hej då. Tack för att ni tittade, det var jättekul att göra de här TikTok-recepten. Se till om ni vill att vi ska göra fler, för det är Jack jättesugen på. Då kan vi göra det om ni vill. Hejdå. Shit, jävlar vad nära det här var.